blir det ett litet fikastopp. Vi är nu Rövershagen, ungefär en kvart ifrån Rostock. Här kan man dessutom, visar jag, övernatta. 10 euro på natt. Det är bara en parkering. Man får stå på nätterna. Vi är alltså på Karls Alemnisdorf. Karls, vi har pratat om tidigare, finns ett antal ställen här uppe i norra Tyskland där allting utgår från jordgubbar. Säg mig, ska vi se hur det ser ut här. Kanske köpa med oss ett kilo jordgubbar hem, tänker vi. Ja, en jordgubbsdrive-in till mig här. 8,90 för ett kilo jordgubbar. Så det blir en ett kilo med hem. Det är spännande. Jag har varit en gång tidigare än några år sedan nu. Stället som man måste upplevas. Vad är det här då? Titta här. Hönshus. Förrykt och Hynerstall, gala hönshuset. Alltså, hur himla stort som helst då. Helt häftigt alltså, wow. Vi ser det, hur himla stort som helst då. Paradis för barn, men även för vuxna. Samlar vi in i emaljbutiken. Hon är också väldigt häftig. Och här kan man prova saker. Man tar en brödbit. Nu tar vi en ärtrabarbersylt på den biten här. Så. Mm. Gott, gott. Vad är det, tror du? Vodka. Har ni barn eller barnbarn så måste ni åka hit. En ställplats där utav 10 euro. Det är perfekt med alla lekar man kan hålla på med. Klätterväggen där, det är verkligen klättervägg. Klätterställningen är verkligen klätterställning. Tivoli i lantmiljö. Allting handlar om jordbruk, lantbruk och jordgubbar. Traktorbana. Den här solen skiner nu idag så det är helt fantastiskt. Ska jag titta här. Det finns 6 sådana här anläggningar. Och där har vi det berömda jordgubbsbandet. Här inne är temat fisk, fiskeri, strand. Bauer Mark det här hållet, okej. Här har vi makrill
Wow. Pannkakshuset, pannkakor både söta och med salami på. Här har förberett för barnkalas. Rutschkanor. Och där hoppar vi en Majdalbana. Går runt alltihopa. Världens största samling av kaffekannor har de också. Ja. Och leksaker som har kopplat till jordgubbar till jordbruk. Ölkorv och skinka har de också. Det är också från landet. Chokladmjölk, jordnötsmjölk, vaniljmjölk. Och så vidare. Det var det hela. Och tusen tack för att du kollade den här filmen. Snart kommer en ny film. Varannan var tredje dag. Ha det allra bäst. Adjö.